Hej och välkomna till Gamla Uppsala och vår andra del i den här miniserien om färgning. I förra avsnittet så gick vi igenom förberedelserna och betade. Idag så ska vi gå in på färgningen och var färgen egentligen kommer ifrån. I naturen finns det fullt med färger. Men det är inte alltid så att en blå blomma ger en blå färg. Så nu så ska vi dyka ner och se några exempel på vilka färger olika föremål kan ge. Bland de föremålen i naturen som du kan använda när du färgar är till exempel bark, blad, svampar, rötter. Men du ska komma ihåg att bara för att du tar en svamp och färgar en gång så innebär det inte att det blir samma färg nästa gång. Det handlar helt enkelt om var det ligger i cykeln. Hur mogen är frukten, hur mogen är svampen och så vidare. Så när du ska göra en tröja till exempel så färga allt garn i samma bad. För det är nästan omöjligt att få samma färg igen. Och då är det faktiskt så att det inte bara vilket material du färgar och vad du färgar med som avgör. Utan det är också vilken kastrull du har. Och det ska vi titta lite närmare på. Här på bordet så har jag en hel radda med olika färger. Och de här är gjorda av naturmaterial och saker i naturen. Idag ska vi färga med lökskal och det kan ge den här underbara färgen. Men vi ska tänka oss för att vitt garn kan ge en ljus färg. Men om vi däremot använder grått garn så kan det bli betydligt mörkare nyans. Om man färgar med björk så kan det bli den här underbara färgen. Men om man tillsätter järn eller använder järngryta så kan man istället få en mycket mörkare ton utav björken. Det kan även bli skillnad på färgen om man tillsätter tenn eller koppar eller använder grytor av sådana slag. Innan man färgar så är det viktigt att garnet är genomblött. Så lägg ner det i varmt vatten och så se till att det är blött rakt igenom. Idag färgar vi med lökskal. Häll i vattnet i en gryta, cirka 7 liter per 100 gram som ska färgas. Sjud i minst en timme. Om mycket vatten kokar bort så kan man tillsätta ungefär motsvarande mängd. Har man tid kan man låta färgbadet dra över natten. Efter ungefär en timme är färgbadet klart. Silla bort växtdelarna och värm upp till cirka 60 grader. Nu kan vi använda färgbadet. Krama ur garnet innan du lägger det i färgbadet. Lägg i det varma och fuktiga garnet i det varma färgbadet. Se till att du kommer ner ordentligt och värm sedan färgbadet så att det kan sjuda ungefär i en timme. Vid tillfälle så rör försiktigt för att se till att färgen når hela garnet. Nu har garnet legat i ungefär en timme och det är dags att ta upp det och låta det svalna. Nu har vi kommit till att vi ska skölja garnet. Och då stoppar man ner garnet i lagom varmt vatten och sen så ser man till att man sköljer det tills färgen slutar att släppa från själva garnet. Man kan också se till att tvätta garnet om man vill med tvålflingor. Så, nu har vi färgat vårt garn och se vilka underbara färger det blev. Kom ihåg att innan ni häller ut själva färgbadet så går det att använda och färga flera gånger. Men då kommer det att bli ljusare nyanser. Vill ni så gå ut i naturen och se om ni kan hitta egna färger och se vad det kan bli. Jag ska själv gå och nålbinda en schysst sjal. Vi ses!